så trött på detta århundrade fyllt av pest och dynga. Ett lortland värdigt att lyda under en sån lortkung. Vart leder den? Rakt in i biskopens levetiska borg. En maskin från framtiden är det han söker. Nu är det där! Och han tänker låta det gå ut över oss. Här är bild! Här kan ni